Jóhannes, nú hadde vi vant og i tvær mannar, hva telt du til det var finnje borsjur? Nei, vi tar altså, helt det vi lykka, under grunn til hos er, selv om det er nekra venninger er sånn, jeg aldri sagt at det var frost i banan nå, så tror jeg veldig andre vekk var fantastisk, ikke vi en dag hadde vi stormer eller nekka sånt, men det har haft troblikker av ganske vettene vi forhåller, så vi kjørte kunne vant, så, men annars så har vi faktisk finnje velborsjur venninger, spennerne vi har og sagt öllan är fyr så att öllan eller så stäglar vi nökte vi vänningar som har varit här. Kvart hade vi kommit så tjatter i ganska kommande landstidstånd? Nej, det är ganska ringt jag mer att säga, men Gustav så är nägra spelaren heter Heimagängans spelaren Gustav så är väl fyr i allt. Och jag vill ägsen säga att det är till Terrar och så att Terrar har varit klar helt sig igång. Alltså där är det kanske inte så illa fyr som det ganska åktigt här var värre, men startväx och otroliga längt efter Malchok för att komma upp här som skulle vara. Det vinna 2-1 mot Rå och Angel Lanslin om kvällt. Kvart helt du heter det att säga? Ja, men alltså det är vinna. Alltså, det är, men vi, jag får in det stralde och Angel Lanslin där bojda väl för oss här. Jag har alltid varit öliga gåan fyra lagar. Kanske skorna 3-4 mål, men så gör Örnalda fyra ett av Örnalda. Så alltid att det är bättre än vit. Och vi får komma åtta. Vi får åtta och nyss för en ganska satt nu i Hallaisen. Och fasenskap nägrar Malmöka. Men för Jocko och Eisefyrt här utan ni var en fin vänningar. Bill och Angel Lanslins lagaren här vant nu i manna. Kvart helt du tar av Inge Borsjur. De tar jag finns ju en till två månader eka vänning nu vi vet er, och här är det är inte så det vanligt här följande att man vänner november december månader, men nu här en vecka Arne Jol spelar vi ett vänningar som möter Alastinon, så jag håller att det är nog så länge det har vi inte länge på sig här till gås här. Hur känns annars nöjt då vid dessen det? Nej, men det är väl nöjt. Vi är runt jag spelar fotboll och till tog jag alltid vi spelar runt vid Alastinon och det här gör man inte bara så här. Det här kostar så två mål och ett bullstraff och så ett mål. Men helt okej. Okay. Det är dystert för att männa spelar nu. Och det tycker vi bäller in i förr efter. Vi fick testa under 16 lagar och lagar. Och det är viktigt att vara glädje för. Hettar och Angelans är också nytt i mån till underfärden. Vad kan vänta du att de kommer att göra? Davidovic, alltså nu är Lie fullständigt nöjt. Det är alltid en 5-6 spelare som kunde hålla fram från underfarna Lie. Vi tar väl leverera en 12-15 lagar upp till Allanstein nu. Och nu kommer Nutcher Hauper lagaren kommer in från Onujjan. Och det är så akkurat låter att männa tar till Allanstein spelare de nästa två åren. Det har varit lodakast till Oinjo i underkapping 6 januari nu i Genève. Och tar vi där vid Moira kvart för Kaffelivet kommer att möta. Och lägger av fyrdöjningen och tjafellen till kappingsan och färdas utgör kaffelökare i kundkompatial till Ockon. Vi tar och ska se en 25-30 nu och känna nägra från Nujan Lösne. Så till nu kommande var vi färdas utgör och så hjälper Ockon för att mynda sig. Tjivier spelarna gärna skulle komma in i fällen och få en ägva lök och gärna spela fast för att komma av en 20. Så det är spännande att höra.